Jag heter Marjolein Tönnesen. Jag jobbar både faktiskt på kemicentrum, bara en väldigt liten del av min tid. Men den största delen av min tid är här var jag är ansvarig för en område som heter proteinkristallografi. Och det är det området som jag vill ge en liten introduktion till. Så vi är som sagt inte fysiker, vi är kemister och livs science-kemister till och med. Så det kanske behövs en liten introduktion till det. Jag jobbar framförallt med proteiner. Och i mitt värld är det de mest viktiga molekyler som finns. Och varför tycker jag så? Om man tittar på en organism, om det nu är en människa eller en bakterie eller vad som helst, så finns det olika grupper molekyler. Det finns DNA som lagrar information, det finns socker och fetter som hjälper att vi kan ha energi och så vidare. Men sen har vi en grupp som heter proteiner och de är faktiskt de molekyler som gör allt arbete. Så allt vad man kan tänka att en organism ska göra, från har hud och har, att vi kan se, att vi kan prata, att jag kan röra mig, att vi växer från ett barn till en människa, att vi kan stå här utan att vara sjuk, och mycket, mycket, mycket mer. Allt det är proteiner som är inblandat på ett eller något sätt. Så den grupp av molekyler inom biologi är väldigt, väldigt viktigt. Och för mig är det de mest viktiga molekyler. Så det är därför att jag vill studera dem. Bara en liten introduktion vad proteinerna är. Proteiner är en polymer. Så precis som en vanlig polymer som har uppbyggt från samma byggsten i en kedja, så är det också så med proteiner. Och den byggsten ser ut så där. Det är en liten grupp, en liten molekyl som har en grupp som heter en aminogrupp och en syregrupp. Och vad är väldigt speciellt med just den byggsten är att man har en grupp R här. Och den kan vara lite annorlunda. Så man har 20 olika varianter här. Och det skapar att den kedja blir inte grått, men lite kulörmässigt med olika byggstenar en efter varandra. Och de byggstenar, kemiskt sett, så ser de ut så där. Vi har 20 av dem. Vissa av dem är pyttelite, vissa av dem är positivt laddat, vissa av dem är negativt laddat, vissa är hydrofob, vissa är alifatiskt, och så vidare, och så vidare. Så de har alla lite olika kemiska egenskaper. Och om man sätter dem i olika sekvenser så byggs en olikt molekyl. Även om det är proteiner så kan de vara väldigt, väldigt olika. Hur byggs den kedja här? Den byggs att aminogruppen och syrgruppen kommer tillsammans i en kemisk reaktion. Vatten kommer fri och man byggs vad vi kallar en peptidgrupp eller en länk så här. Och den länken är faktiskt väldigt, väldigt stabil. På kemiskt sätt är det en väldigt stabil länk och den är enkelt att katalysera så man kan bygga det rätt så snabbt. Och sen bygger man nästa grupp och så får man en kedja eller en peptidkedja. Och här har jag vissa olika av de varianter. Man kan sätta alla dem på något sätt. Och sen på grund av vilken sekvens man har kan man få väldigt olika strukturerna. Och inom de väldigt olika strukturerna kan man bedriva de olika typerna av kemi som de proteiner görs. Så vi är faktiskt intresserade i bestämma strukturen av proteiner. Och varför gör vi det? Och den främsta anledningen är att inom strukturen finns väldigt mycket information om funktionen av proteinet. Så här finns det en liten film
af een proteïne som heter RNA-polymerase, dat een geweldig wichtig enzym in hele celdelingsprocessen. Ook när man tittar på strukturen och när man går in i detaljerna så kan man lära sig hur till exempel substraten binds in, hur kemin fungerar, hur den katalys, det är en katalysator som vi tittar på, hur den katalys fungerar och vi kan lära oss helt enkelt om kemin av proteinet genom att titta på detalj i strukturen. Så det är den främsta anledningen att vi tittar på strukturen. Det är så att vi har en sekvens av de olika varianterna av aminosyra. Och vi förstår fortfarande inte hur den sekvens byggs en struktur. Så vi vet att inom sekvensen finns det någonting som skapar en struktur. Men vi förstår fortfarande inte hur... vilken information finns där att få den struktur. Så vi kan inte räkna ut strukturen bara på sekvensen. Istället av beräkna måste vi bestämma. Så vi måste bestämma strukturen och det gör vi till exempel här på MaxLab. Och en tredje väldigt viktig anledning att titta på proteiner är att det är en väldigt... viktigt verktyg i läkemedelsutveckling. Om vi tittar på nuvarande mediciner, mellan 80-90% av alla mediciner riktat mot en eller annat protein. Så det är proteiner som bindas läkemedel. Och om man har nu en protein med en viss egenskap som man vill till exempel hämna, och man vet att det finns en liten bindningsyta, så kan det vara väldigt viktigt för läkemedelsindustrin att förstå precis hur det ser ut. Och då kan man göra olika experiment för att få nya medicin. Till exempel gå igenom databaser och se vilka molekyler kan passa. Genom att bara skissa fram molekyler som passar in eller... genom linkning av små fragmenter som man har byggt in. Så i läkemedelsindustri, men också i akademisk verksamhet, är det en väldigt viktig del av hur man jobbar. Vi är inte ensamma att tycka att proteinkristallografi är väldigt, väldigt viktigt. Om man tittar på Nobelpriserna, och det här är från mitten av 90-talet, så finns det 5 stycken Nobelpriser var strukturinformation har varit en väldigt viktig del av varför priset blev som den blev. Och en av de mest recenta, eller bara 2 år tillbaka, en protein som heter G-coupled protein receptors var den sista Nobelpriset. Var. Inom texten står att förståelse genom strukturen var en av orsakerna att priset gick till forskare. Så det är inte bara oss som vi själva, men i helheten är det en väldigt, väldigt viktigt verktyg. Så nu kommer jag lite om teori bakom kristalldiffraktion. Så vad vi gör faktiskt rent experimentellt är att vi kristallisera proteinet, sen har vi en röntgenstråle och får en diffraktionsmönster. Och vi samlar diffraktionsmönster och sen från där kan vi bygga strukturerna. Och grunden till det kan man rätt så enkelt framföra med fortplantning av vågor. Så om man har en våg, om det nu är en vattenvåg eller ljusvåg, och man har en liten sprida en liten öppning och den öppningen har samma storlek som våglängden av de vågor, så vet vi att det finns fortplantning av vågorna efter den lilla öppningen här. Så om vi har ljus och en spalt så får vi de samma vågor efter den lilla öppningen här. Och om vi har 2 sprickor
Zo voor wie twee wogen, ook dom twee wogen, bör je at interfereren. Ook zo voor man een münster af interferens. Ook wie weet je at om wie meta, zo kan wie faktisch van detta münster komen uit wat distansen war mellan dom twee sprikken. Zo dat klassisch woogtheorie. Ook dat is lite samen met diffraktion. Nu hebben we inte een spricka, maar we hebben een elektron en we hebben een röntgenstråle. En den röntgenstrålen, när den träffas elektronen, så sprider elektronen strålning i alla riktningar. Och om vi har mer än en, så får vi samma sak. Vi har spridning från den ena elektronen och den andra. Vi får två vågor och de interfererar. Och sen kan vi mäta faktiskt en scattering profile. Och från den scattering profile i princip kan vi framställa var de två elektronerna satt på något sätt. Och vi får samma patron av förstärkning och helt slocknat ut. Så i princip kan vi ha en molekyl här och få en skattringprofil och bestämma strukturen från den ena molekylen. Men tyvärr är det så att om vi bara har en molekyl så får vi en väldigt dåligt spridningsmönster. Med nya tekniker, till exempel fri elektronlaser och så vidare, om ni har hört om det, så finns det kanske möjlighet att det kommer att funka, men nuvarande tid så är det inte så. Vi har inte tillräckligt intensitet av röntgenstrålar och vi har inte tillräckligt bra detektorerna att göra det. Så vi kan inte göra det på en molekyl. Vi behöver många molekyler. Men om man har många molekyler som är inte på systematiskt sätt ordnat, så slocknar de ut varandra. Så det blir inte bra om man bara har en lösning med många molekyler. Man måste organisera det på något sätt. Och den organisation, den händer i en kristall, var vi har en väldigt systematiskt system för att sätta molekylerna precis på samma sätt en efter varandra. Så en kristall förstärker signalen ordentligt. Och det här upptäcktes redan 100 år tillbaka av far och son Bragg. Och de bestämde den första röntgenstrukturen, det var natriumklorid. Och de fick Nobelpriset nästan 100 år tillbaka. Och det är inte särskilt oväntat att just i år är det året av kristallografi. Därför att von Laue fick priset i 1913 och Bragg fick priset i 1915. Så mellan året 1914, det är nu 100 år tillbaka. Och de var de två stora priser för kristallografi som började allt. Så det är inte helt oväntat. Bragg och framförallt sonen Bragg kom också för den grundläggande lagen som ligger bakom hela diffraktionsprincip och där Braggs lag. Och Braggs lag är en enkelt lag. Den är enkelt att förklara. Så vad vi har här är två, vi kallar det planer i en kristall. Och där finns elektronerna ordnat på precis samma sätt i båda av dem. Sen om man har en källa av röntgenljus väldigt långt bort och vi har två strålar som kommer in. Om vi ska ha en signal här så måste den strålen som kommer från här och den strålen som kommer här precis i fas för att få en signal. Om man inte är i fas får man inte något signal alls. Så de måste vara precis i fas. Och det betyder att man måste ha en integral number of wavelengths, förlåt för det, ibland så. Men man måste ha en helt number of våglängder. Och vägen som den strålen tar
den van C tot B, ook van B tot D, längre än den första. Så C plus B plus B plus D måste vara ett helt antal våglängder. Så där står här C plus B equals N lambda. Och sen kan vi kan i en kristall vet vi var de planerna finns. De finns på en avstånd D mellan varandra. Och infallsvinkel är theta. Och den theta om man speglar det, den finns också här. Och det betyder att den D är den distans här, C till B, är D sinus theta. Så det är Pythagoras. Så C sinus theta och det finns C sinus theta också här. Så det hela är att en lambda måste vara 2D sinus theta. Och den här biten, det är Bragg's law som är grundläggande. Och den är inte bara grundläggande för kristallografi, men också väldigt mycket av optiken som vi har i MaxLab är baserat på det. Om vi vill ha en viss våglängd så använder vi oss av monokromatorna som jobbar med detta princip. Och sen den reflexen som vi mäter här, den kallas FHKL. Så vad vi gör är att vi har en kristall. Och kristall har väldigt många planer. Inte bara de flacka som där, men också diagonaler och alla möjliga diagonaler. Och vi mäter reflexer från alla de planer och summerar det. Och det är som en Fourier-serie. Om man har en Fourier-serie så bygger man upp en signal av många, många olika vågor som kommer tillsammans för att ge slutändigen system. Och vad väldigt viktigt i en Fourier-serie är att en våg är lika viktigt som alla andra. Man måste ha en våg bidra till helheten och helheten kommer från alla. Så det är väldigt viktigt i det här. Så vi mäter alla reflexer över alla planer och sen kan vi räkna ut elektrontäthet. Vad betyder det för experimentet? Inom experimentet så sätter vi upp kristallen på en vad vi kallar diffraktometer. Och sen har vi ljuset på. Och alla planer som Bragg's law ger reflexer för kommer att ge små reflexer. Sen måste vi ändra kristallen lite så att vi får mer planer som kommer i reflex. Så får vi mer reflexer. Så vi roterar kristallen långsamt. Och tar många, många bilder. Tar dem alla tillsammans. Alla reflexer och gör den stora Fourier summation. Och sen får vi elektrontäthet. Så experimentet ser ut så där. Inom något lab så uttrycker vi proteiner och renar det fram. De måste vara väldigt ren, ingen andra proteiner. Och sen kan vi kristallisera det. Det låter mer enkelt än det är. Den steg är faktiskt en flaskhals. Det är inte lätt. Men om vi får kristallerna så åker vi till exempel MaxLab. Och sen gör vi en experiment så att vi får diffraktionsmönster. Vi samlar in all data och sen räknar vi ut elektrontäthet. Så vi får en intryck av var elektronerna finns. Sen sätter vi in atomer. Därför att det är inte helt lätt att bara titta på elektrontäthet. Det berättar om inte så jättemycket. Så vi gör en bedömning och sen får vi en modell som beskriver elektrontäthet. På MaxLab har vi tillgång till en kristallisationslab och vi kan mäta diffraktionsmönster. Det är vad vi gör på MaxLab. Sen kan vi hjälpa med de andra steg. Vi gör inte så mycket där.
Je toont ook dat wie zelf eer haar zet, strooroort, som wie haar. Som sagt, wie haar een liten christelijke stationslap ook zo. Ook zijn haar wie strooroort, het Cassiopeia, waar we haar twee strooroort, en waar we kan andere wooglengden ook en waar we haar een vast wooglengd voor het jure dom experimenten. Tenslut zo wil je bara zeggen een gang til dat det er ikke bare oss som tycker at det er veldig viktig. Det er også til eksempel UNESCO, og vi er jo inne i the International Year of Crystallography. Jeg skal også si at neste år blir året av ljus, og det er jo veldig viktig for oss også, derfor at vi er jo en ljusanlegning. Så vi har två bra år på oss. Takk. Kan man tänka sig att det här sättet att kunna se saker bättre och bättre och förstå att man skulle behöva till slut sluta med djurförsök inom läkemedelsindustrin? Ja, det är ju mycket där. Men det där är väldigt komplicerat. Därför att även om vi vet precis hur en molekyl fungerar med en annan protein så kan de också reagera med väldigt många andra proteiner. Och sen de molekyler som läkemedel som kommer in en kropp, de bryts ner också. Och ibland är det inte läkemedel själv som skapar problemen, men de nedbrytningsprodukter. Så man vet ju väldigt, väldigt mycket nu. Och man har ju databaser med toxikologi och så vidare. Så djurförsöken blir mindre och mindre och mindre. Men jag tror inte att man kan helt och hållet undvika den. Till slut, tyvärr. Men det finns ju betydligt mindre nu än det var förut. Därför att vi vet betydligt mer. Jag har en fråga också. Hur mycket förändras proteinet då från cell till kristall? Ja, det måste vara en mycket känslig fråga. Oh, nej, den frågan ställs alltid. vi vet vissa saker. Vi vet att många kristaller att de är helt aktiva. Så om man tar in en substrat så blir det produkt som kommer ut. Så proteinet fungerar som det ska. Sen har man också gjort väldigt många studier i lösning. Och då kan man framföra en struktur i lösning med en struktur i kristall. Och jo, visst finns det vissa saker som har ändrats. Framförallt på ytan. De blir mer stel så att säga. Men om man tittar på huvudsaker så är de precis likadan. Så vi inser inte att det finns väldigt många artefakter.